Varsågod, åklagaren. Ja, tack. Ja, Madeleine, jag har förstått att, att du kände Elin. Yes. Ja. Kan du berätta lite kort som en bakgrund hur ni kände varandra och hur er relation såg ut? Ja, jag och Elin, vi har träffats hos gemensamma kompisar och så vidare och på bilträffar och annat lite runt överallt. Ja. Sen så tror jag vi har gått skolan och super, men det är inget som vi har varit, så att säga, lärt känna varandra därifrån. Nej. Sen så har jag och Edwin med, eller Elin träffats privat ju. Vi har haft en mindre relation kan man säga, men inte något längre eller så. Nej. Jag förstår. Yes. Just det. Och hur såg det ut närmast innan detta hände då, det här väldigt tragiska i slutet på mars här? Hur såg er kontakt ut närmast innan här? Alltså, vi hade ju inte haft kontakt på nästan 2 månader innan. Okej. Okay. Så den kvällen när detta hände så hade jag valt att skapa en ny som sån här Snapchat. Ja. Och då kom hon upp i förslagen där och så tänkte jag liksom, vi har ju inte varit, haft någon kontakt på över 2 månader. Så jag la till henne där och ja, hon la till mig och hon skickade någon bild och så. Ja, inte på något specifikt. Och då, sen ringde hon mig och pratade. Mm. Och när var det då som hon ringde dig? Det var runt, jag var kanske varit vid 11-tiden. Ja. Just det, och det var vilken dag då i förhållande till att hon sen ja, det är ju, bestans, så att det säga. Är ju natten till detta som har inträffat. Ja, just det. Så att det var ju vid 23-tiden. Ja. Ja, precis. Kan du berätta lite mer om det samtalet då? Hur är hon till sättet? Och då tänker jag lite med nykterhet och sådana saker också. Och sen vad det är som ni pratar om och vad hon säger. Det märktes att hon hade druckit. Okay. Men inte, jag skulle inte säga en stark berusning, utan nej, väldigt lätt faktiskt. Mm. Och hon var glad och hon berättade att hon var hemma hos Filip Grahn. Och att de söp i hans husvagn, husbil. Jag visste inte riktigt vad det var exakt. Mm. Och via detta jag såg då på de här, när vi startade Snapchaten med varandra. Då, då så såg jag att hon skickade en bild på ett typiskt husvagns köksbord så att säga. Okej. Okay. Så ja, och sen så pratade vi om vad hon hade gjort på sista tiden, de här 2 månaderna sedan vi senast umgicks. Och ja, att hon var ledig från skolan och sen berättade hon att hon skulle hjälpa till att städa där hemma inför påsk, berättade hon också. Så det skulle hon hem och göra imorgon, sa hon, och det var därför jag blev lite förvånad och så sen när de sa att hon var försvunnen. För min första tanke var ju att hon skulle ju hem ju. Mm. Och sen, ja sen som de frågade i polisvaret så jag har hört en mans röst, men jag kan inte säga att det är Filips grans röst. Nej, okej, okay, men du hörde en mans röst bakom där. Okej. Okay. Mm. Var det någon som sa den personen någonting som du kunde urskilja? Nej, inte som jag kan direkt avsäga vad han har sagt. Alltså, det var något, en mans röst i bakgrunden, men ingenting som jag vet. Nej. Och det var inte något skrikande eller något. Nej. Utan som den samtalstum vi har. Okej, okay, jag förstår. Ja. Någonting annat speciellt som vi pratade om i det här samtalet? Jag kan säga att vi har ju sett i samtalslistor och så här, vi har ju papper på detta där vi också kan se att det pågår i 28 minuter det här samtalet. Jo, men sen att komma tillbaka 8 månader. Absolut, inget ganska konstigt alls. Jag förstår, jag bara tänker om du minns någonting mer, bara så att vi liksom får det komplett, dina minnesbilder i alla fall. Nej, jag har inte så mycket. Annat. Pratar ni om Filip på något sätt? Eller hennes relation med Filip? Nej, berör hon den på något sätt? I och med att vi tidigare hade varit lite oense om alltså tyckande om vem man umgicks med och sånt. Så hon sa att hon var hos Filip. Ja. Och jag har alltid tyckt att Filip var lite speciell. Så tänkte jag det att jag vill inte starta något igen efter 2 månader. Nej. Utan att inte pratat med varandra.
Så det kanske det första inte man ska kommentera liksom vem man är. Okej, så du kommenterade, du tänkte på det särskilt då, att du... Ja, ja, så att jag tänkte, nej, jag säger inget liksom. Så. Nej, okej. Okej, och inget annat som hon säger om Filip eller vad de gör där eller någonting sånt? Nej, jag vet att hon sa att de spelade och drack. Okej. Mm. Men inte... Nej. Sen du vet jag ju att det lät ju att hon gick runt om. Hon har inte varit suttit still, tror jag inte där. Utan hon har nog gått ut och rökat eller något, det har hon säkert. Just det. Du sa att de skickade någon bild på ett typiskt husvagnsbord eller så, sa du också. Var det i samband med detta samtal eller var det tidigare? Eller? Det var lite tidigare, ja. Så här, kanske en kvart innan samtalet. Ja, okej. Okay. Var det någonting på det där bordet? Var det något särskilt motiv mer än det? Eller? Jag vet att det var någon plastdetalj. Men jag vet inte vad det var för någonting. Nej, okej. Okay. Jag sa det i polisvaret med, men jag minns inte vad det är för någonting. Ja, just det. Var det någon text till den här bilden eller så? Nej. Nej. Det var ett rakt taget sånt. Så att... Mm. Jag förstår. Jag ska se om jag har något mer här. Hur länge har du känt henne? Om du sa någonting om tiden innan här, men bara på ett ungefär liksom, eller månader, år? Jag skulle säga runt 2018, sommar 2018. Okej. Mm. Hon berättar, vet jag inte, antingen vid det här tillfället, eller kanske tidigare möjligen. Jag tänker, har hon pratat någonting tidigare om hennes relation med Filip här? Om de har varit liksom, ja. Om de har varit oense om någonting eller grälat eller... Jag vet att hon vid tidigare tillfälle då, men det vet jag inte hur långt tillbaka. Men då har hon berättat för mig att hon och Filip hade varit oense och att de inte längre umgicks med varandra. Och det var... Det var också lite grann där jag tänkte sen när hon sa det att jag är just Filip. Jag tänkte, jag säger inget för jag vill skapa en diskussion om någonting. Mm. Men det var ju på grund av också att hon sagt att de tidigare varit oense om någonting. Men jag kan inte minnas vad det var. Men de hade sin kontakt hade de väl upphävt då liksom så att säga. Mm. Så det... För det var min nästa fråga här, om hon har varit preciserat det vad man varit oense om eller nej, inom vilket område eller kanske så. Hon har gjort, men ingenting jag har åt minne. Nej. För att jag har ju ett förhör med dig här, Amadeus. Bara kolla vad du säger om det. Det är ett förhör på sidan 592. Och det hållet den 7 april. Okay. Kommer du ihåg det, att du var på ett polisförhör där? Ja. Och då står det så här på sidan 594 att ja, hon sa att man hade blivit oense, men jag vet inte på vilket sätt man hade blivit oense. Hon sa att han ville ju ha något mer än bara vara KK eller bara sexuell relation. Han ville vara tillsammans med henne. Det ville inte hon. Ja, men det var inte anledningen till att de var i sin sur blev oense. Det okay. Var som en förklaring för henne att hon sa att Filip ville ha en relation med henne, men det var inte, det hade hon vetat länge innan dess. Ja, okej. Okay. Så att de umgicks väl ändå, antog jag. Så att det är nog inte skälet till att de slutade umgås. Nej, det var inte anledningen till att de var oense så att säga. Nej. Okay. Men det här det du har sagt här, var det information som hon hade sagt till i och för sig ändå? Var det på det sättet att de hade olika syn på hur relationen ja, skulle se ut? Men det har de ju haft kanske till och med ett år innan, innan denna händelsen så berättade hon ju för mig att Filip ville ha någonting med henne, men hon ville inte ha det på det sättet. Men det är inte det jag tror, eftersom de sen har umgåtts över ett halvår sen efteråt, mig vet liksom, så tror jag inte det handlar om. Ja. Har hon, men när det gäller detta då med relation, då att han vill ha någonting mer än bara en sexuell
en KK-relation, så att säga, en sexuell relation. Ja. Är det, har hon utvecklat det då? Har hon berättat mer om, nej, om det? Nej, inte någonting. Nej. Eller har du ställt några följdfrågor liksom kring detta? Nej. Nej. Eller vet du hur det utvecklades det där? För då fortsatte de tydligen att umgås ju. Men... Ja, men det är ju inte bara det vi pratar om liksom, när vi snackade. Så, nej, jag förstår. Ja, sen vet jag ju att det upphörde där. Och sen så gick det ju 2 månader innan vi började prata igen. Och då hade de börjat umgås igen. Ja. Och jag vet ju inte hur lång tid efter det har varit. Om, för efter vi pratade om och börjat umgås igen. Det har jag ingen aning om. Men nej. Det dröjde ju 2 månader som sagt från vår kontakt upphörde till... Mm. Precis. Vet du någonting om Elins alkoholvanor och så, ungefär hur de såg ut? Och det kan vara, om man kan ju tåla olika mycket och sådär också. Liksom. Har du någon jag uppfattning? Jag skulle definiera att Elin, jag tyckte att Elin kunde dricka ganska mycket. Ja. Och utav vad många har sett utifrån vad hon lagt ut på Snapchat så har det ju varit ganska ofta. På hennes story så att säga. När hon går i hör och pratar i telefonen då. Alltså pratar om olika saker hon varit med om, olika saker som har hänt. Mm. Så att det var väl ganska ofta. Och mig vetligen så kunde hon dricka ganska mycket. Men hon tålde, tyckte jag, mycket. Mm. Du framgår ju här att du i alla fall vet vem Filip är i alla fall. Har jag förstått. Men är det någon person som du... För jag tänker lite samma fråga till dig egentligen, om man... Om du vet hur hans alkoholvanor ser ut. Men det vet jag inte hur väl du känner Filip i och för sig. Jag har sett, men du kan berätta lite om det. Vad du vet eller inte vet. Jag har träffat Filip personligen så en gång. Och det var 2018 på sommaren. Okay. När jag började träffa Elin också. Ja. Och då har jag träffat han med en kille som heter Kunle Elman. Och vi har inte haft någon diskussion eller pratat med varandra, jag och Filip. Nej. Så att jag vet inte på samma... grund jag säger att jag vet inte hur hans röst är, så jag vet inte om det är han direkt. Nej. Och jag vet inte hur hans alkoholvanor är, för jag har aldrig druckit tillsammans med Filip. Nej, jag förstår. En sista fråga som jag har till dig, eftersom du ändå känner Elin hade gjort det ett tag. Och så, hur har du någon uppfattning om hur hon just med om man blir arg och konfliktsökande och sådär, hur man är hon en person som lätt blir arg, hamnar i konflikter, eller hur agerar hon i sådana lägen, går det... Jag tyckte Elin brukar ta det ganska lugnt i de flesta situationer. Ja. Och jag har sett Elin arg, men hon brukar mest gå iväg och svära och vara förbannad, brukar inte sluta något annat, vad jag har upplevt att hon går undan och, ja, och svär liksom. Okay. Och när hon dricker då, så att säga, har du, om du har druckit tillsammans med henne eller så någon gång? Ja då. Ja. Förändras det på något sätt då hennes sätt just då? Det skulle jag inte säga. Om det är konflikter och sådär. Nej, hon var inte speciellt konfliktsökande, ska jag säga. Så att jag... Hon var rätt långt ifrån det. Mm. Du har sagt i samma polisvärld som jag nämnde tidigare. Sedan 597. Att när du fick just den här frågan. Angående ut hur hon var till, som person och sådär. Att hon var väldigt sällan arg. Hon drogs undan konflikter. Brukade inte bli oense med folk. Backade innan det blev något. Inte ens på fyllan blev hon arg. Mm. Är det fortfarande din uppfattning? Det är fortfarande min uppfattning. Det är som jag säger. Tack, då stannar jag där. Advokat Persson, någon fråga? Jag känner att alla frågor är ställda, tack. Advokat Gottskopp för någon. Tack. Jag har någon fråga till dig bara. Yes. Du sa att du hörde en mans röst i bakgrunden när du pratade med Elin och att det var inget skrikande. Skulle man kunna säga att rösten var lugn, eller hur uppfattar du den? Som jag sa, en samtalsteam som du och jag har eller så. Ja, och då tolkar jag det som ganska lugn, eller? Ja, inte upprörd i alla fall. Nej, vanligt. Vanligt samtalsteam. Ja, okej. Okay. Då har jag inte fler frågor, tack. Då stannar vi där. Då tackar